Ja, välkomna ska ni vara då, tågvänner, till det nyrenoverade järnvägsmuseet i Gävle. Och jag råkar vara här en dag där det är betydligt mer folk än vad jag trodde. Och nu har vi stått i kön i 5 minuter ungefär. Jag gissar att det är väl värt att vänta. Nu är jag redan framme här med de här fina rälsbussarna. Man kunde tydligen köpa i förväg också. Orutinerat, Roger. Och inte göra det. Och när man har förköpt så går man på högra sidan. Vi får göra det nästa gång helt enkelt. Bra tips. Årskort kostar bara 250. En entré kostar 160. Nu är det snart min tur. Så nästa gång vi ses så är vi där inne. Ja, det vart inte där inne. Vi börjar med omtågen istället. Så man kan åka till härifrån Hennan då. Till Gävle station. Gävle central. Ja. En dubbla lok. Ja. Då får vi gå på här då. Så vi hinner se. Nej, då får jag gå på. Det stänger av. Det ser ut där inne. Det är fullsatt. Oväntat då. Den funkar. 2 minuter kvar. Men hörni, jag var inne, det såg ni. Vi skippar det. Det var fullsatt. Och om ni inte visste det redan så hatar jag trängas. Så istället för att åka med så försöker vi fånga omtåget här när de ska dra iväg. Då går vi in och tar en tur där inne istället. På vägen kan vi titta en liten snabbis på de här fina vagnarna som står där. Och så kommer loket att dra förbi. Kul. Här var en väldigt vacker restaurangvagn.
Och det som möter en i entrén när man kommer in är det här fina gamla locket från 1856. Det här locket gick alltså mellan Lund och Malmö. Inte så länge sedan jag åkte där, fast då åkte jag lite modernare tåg. Förstlingen har vi här. Ett av de första lok som tillverkades i Sverige. Mycket häftig lok. Kan ni gissa vilket år den här är ifrån? Jag läser innantill, men 1855. Den här vackra vagnen är från slutet på 1880-talet. Man kan se in lite även om det är plast i vägen. Ja, vackert. Det var vackra grejer på den tiden. Här inne var det lite mörkt, så jag satte på extra lampan. Men har ni sett en sån jätte? Ja. Och den stora skylten. Apropå stora, har ni sett så här stora tåghjul någon gång? Han är högre än vad jag är. Det vill säga 1,80 typ. Jag är 1,80. Och från fronten så ser det ut så här. Mäktigt. Och här ser vi en av de första elloken faktiskt. Har ni sett en sån skönhet någon gång? Jo. Jag vet var ni har sett den någonstans. Mariefred till exempel. Ja, det är Mariefred jag kommer på. Deras vagnar är ganska lika. Titta lite. Precis som i Mariefred. De här vet ni om man öppnar, va? Det ska vi inte göra nu. Och som jag alltid brukar göra på mina filmer så kollar vi in vattenklosetten. Wow, har ni sett sån vacker toa någon gång? Inte jag. Jag går ut. Och här kommer vi in i den moderna avdelningen. Och lite ljusare också. Lättare att filma. Men där borta ser jag något intressant. Ni som hänger med, ni som har sett mina filmer, vet att Nyköping ska bygga om. De ska få ett helt nytt resecentrum. Och det behövs verkligen. Jag säger så om vi går ut och tittar på det där loket. Komma ut lite i det underbara vädret. Det här är alltså inspelat i augusti den 24 under ångtågsdagarna.
Och innan vi går till de små tågen så ska vi titta på det ännu större loket här. 904 från 907. Men nu drar vi dit bort och tittar på småtågen. En bro har de till och med. Häftigt. Här kan man snacka smalspår, hörrni. Om det andra var ett ånglok så är det här ett diesellok då. Ja, de fixar tunnel också med tuta. Ja, han växlar upp där borta. Oj, de får åka långt. Kul. Hoppas de kommer ner hit igen. Och nu var de framme på station. Där åker de iväg igen. Det var järnvägsmuseet det. För första gången för min del. Jag tycker det var fantastisk runda. Hoppas ni gillar det också. Jag kunde inte åka ångtåget, men jag har många ångtågsresor på min kanal, så kolla in dem och så ses vi någon annan gång.